Orkanen Florence närmar sig nu USA:s östkust och befolkningen kan börja känna av vindarna. Orkanens krafter för med sig stora mängder regn och kuststäderna varnas för översvämningar. Många har följt varningarna och lämnat kuststäderna, men många har också valt att stanna kvar. Har man valt att stanna kvar är det på egen risk och det är numera för sent att lämna. I'm hunkered down for the storm. I have generators, I have a gas stove, I have my house boarded up. I live on a hill and I'm 5 miles inland. Många väljer att stanna för att skydda sina hem och för att skydda de äldre som inte kan fly. På grund av de höga vågorna menar även CNNs väderprognos att byggnader och städer kommer att förstöras. So if this system continues to move toward the coastline and it slows down even more, on top of that extreme storm surge potential, those flooding rains are going to create big problems from the coastline well inland.